Hej och välkommen tillbaka till en ny video. Idag tänkte jag visa vad jag har beställt på H&M under mellandagsrean. Så jag har lite att gå igenom här. Och det är, ja, det är mest till min dotter. Eftersom hon växer så behöver man ju köpa kläder lite hela tiden. Men jag kan ju börja med att det som jag har köpt till mig. Som ni ser så lever jag typ i mjukiskläder och jag älskar mjukiskläder för det är så bekvämt. Men jag tänkte att jag skulle förnya min lilla mjukiskläders-garderob. Så då har jag köpt ett par nya. Nu kommer jag att rassla lite här. Jag köpte ett par nya, ja, vanliga byxor. Lite svårt att visa, men ett par gråa mjukisbyxor bara, på vanliga. Och ja, vad gav jag för dem då? Jag ska kolla på min telefon här. På orderbekräftelsen. Här. Jag gav 79 kronor för dem. Eller 80 då. Gjorde jag. Så det var dem. Och sen nu börjar kläderna till dottern. Hon har ju vuxit ur sin mössa. Eller ja, hon kan fortfarande ha den, men det var dags att byta tyckte jag. Så då köpte jag en mössa och så två vantar. Och de här gav jag 70 kronor för. Jättesött. Så då ska jag ta bort lappen så hon har det på en gång. Och så går jag in på och köpt strumpor till henne. Då är det ett 10-pack i sådana här långa strumpor. Vi får se om hon kan ha dem. För sist hon hade långa strumpor så åkte de av hela tiden. Så då köpte jag såna här ankelsocker och de satt kvar på fötterna faktiskt. Så hon är väl som mig. Jag tycker inte om såna här långa strumpor. Så jag har bara ankelsocker. Men vi får väl se om hon tycker om dem. Och det här 10-packet gav jag, vad stod det? 70 kronor. Superbra. Och så tar vi, det här var ett 3-pack. Kanske inte ska prata när det prasslar. Ett 3-pack med strumpbyxor. Här. Jag ska visa hur det ser ut. Ett par vanliga såna här strumpbyxor. 3-pack. Och de kostade, de gav jag 90 kronor för. De här 3. Det är perfekt. Och så tar vi den här. Ett par leggings. Jättesöta. Rosa. Jag tycker om rosa, som ni kanske ser. Jag hoppas att Alicia också kommer göra det, men det visar ju sig längre fram när hon kan säga vad hon tycker om. Och de här kostade 60 kronor. Jättefina. Och så köpte jag en tröja till dem. Till de leggingsarna. Och de gav jag, eller de, den
den här gav jag 45 kronor för. Så jag tror att det här kommer passa bra. Jättegulligt. Så jag brukar ju oftast beställa kläder på H&M till Alicia. Jag tycker de har bra priser och ja, bra sådana här stor pack med kläder. Och så går vi vidare till nästa lilla paket. Då är det ett, vad heter det? Sweatshirt set, säger man så. Så då är det, oj, mjukisbyxor. Och en munkjacka. Också jättefint. Tycker jag i alla fall. Och det var jätteskönt tyg var det. Och det gav jag 109 kronor för. Så det var ju ett jättebra sätt, tycker jag. Och det sista är också ett sätt som jag beställde. Jag tycker det var väldigt gulligt. Då är det ett par leggings. Lite nästan samma stuk som de andra. Lite sån här våfflat tyg eller vad man ska säga. Och en skjorta till. Det var hur gulligt som helst, så jag kunde inte låta bli. Jag är lite sån själv att jag tycker skjorta och leggings är snyggt. Så här då. Lite svårt att visa er, men det var jättegulligt och det gav jag 129 kronor för. Så allt gav jag, ja, med mina byxor också, 650 tror jag. Och det är liksom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ja, typ 13 plagg då kan man ju säga. Så det var min handling till Alicia på, och mig då, ett par mjukisbyxor på mellandagsrean. Så jag hoppas ni tyckte videon var rolig och kommentera gärna och om ni tyckte den var kul eller bara vill säga hej. Och så får ni ha det så bra, så ses vi i nästa video.